5. Ingenting. Känner korken komma? Kom upp där! Du får hjälpa dig inte. Linus, det blev lite champagne ändå. Jag sprutade. Det blev lite champagne ändå. Ja, det blev lite champagne. Alltså. Men jag tror jag föredrar öl ändå, alltså, trots allt. Och jag tror att min husha säger samma sak. Alltså. Vadå? Att du föredrar hela öl än champagne. Eller? Absolut. Ja, absolut. Absolut. Hur känns det att Linus har gått vidare? Nej, det känns jättebra. Det är jättestolt. Absolut. Hur känns det att ha familjen här som stöttar? Det känns helt underbart alltså. Men samtidigt så skulle jag gärna vilja ha min lillebror här. Men liksom han var tvungen att åka hem för det blev så jobbigt med allt högt ljud och alla lampor och sånt liksom. Så han var tvungen att åka hem. Men jag har hästen av min familj här och det känns skitbra. Kul, då ska ni få ha så roligt ikväll. Tack ska ni ha.